I Hedvig City sprider mörkret ut sig och ondskan tar form. Superskurkar håller på att ta över staden sakta men säkert. Men det finns hopp. För på Skrotkompaniet har den godhjärtade Max Billing uppfostrat tre föräldralösa barn att skrota brottslingar. Lotta är äldst av syskonen, snäll och omhändertagande. Hon kastar sina navkapslar som frisbees. Men de är av stål och allt annat än harmlösa. Kim är mellanbrorsan, smart och tjurskallig. Med sitt magnetvapen kan han påverka olika metaller och avväpna de flesta skurkar. Cornelia är minstingen i gänget, tuff och orädd. Med sin ombyggda musköt skjuter hon nät, så både kan fälla och fånga de fulaste av fiskar. Och det är jag som är Birgit, familjens smarta dator och chaufför. Lotta, Kim och Cornelia vakar över staden. De kallar sig Skrotarna.